Konflikten kommer olägligt just som Finland sakta börjar ta sig ur den djupa ekonomiska krisen. Ja, man kan ju tycka att när man annars också är i gropen så kunde man sluta gräva så att säga. Det är ju något sorglustigt över att vi drabbades förra året väldigt hårt. Regeringen har vädjat till parten om ett snabbt slut på den förödande konflikten som hotar lamslå Finland. Nu fler svenska nyheter och vi börjar i Stockholm. Sent igår kväll hittades en 13-årig pojke död